Så där. Välkommen till kvällens livesändning, en utvidgad livesändning ikväll. Jag har riggat mig till på kontoret. Jag har med mig gitarren och tänkte att jag skulle spela och sjunga lite ikväll. Så jag hade ju en sån sommarkväll för en tid tillbaka och jag sa att om någon ville ha en sån eller lyssna mer till det och ha en mer sån sång och musik av mig, så fick de säga till. Det är en som har sagt ifrån, så jag får väl göra det för honom då. Men jag gör det. Nu är det liksom min sista kväll. Min sista kvällstanker innan jag tar sommarledigt och semester. Så då får vi göra lite extra utav det, tyckte jag. En gång jag gick till den plats var jag brukte gå, där traff jag vänner jag har känt fra gammel tid. Och på spørsmål vad som hände fick jag lov att si, tack för Kolkata, jag blir aldrig densamme igen. Tack för Kolkata, jag blir aldrig mer densamme. Tack för Kolkata, allt är annorledes nå. Och med kärlighet ifrån hjärtat fick jag lov att se, tack för Kolkata, jag blir aldrig densamme igen. Och då jag stod där kunde jag minnas hvordan det var förut, det liv jag levde utan hopp och utan Gud. Och jag fortalte mina vänner allt är för andra nå, tack för Kolkata, jag blir aldrig densamme igen. Tack för Kolkata, jag blir aldrig mer ensamme. Tack för Kolkata, allt är annorledes nå. Och med kärlighet ifrån hjärtat fick jag lov att se, tack för Kolkata, jag blir aldrig densamme igen. Ja, tack för Kolkata, jag blir aldrig densamme igen. Ja, det blir mycket norska sånger. Och så om det är dålig ljud eller någonting sånt, så får ni bara skriva kommentarer. Jag har datorn bredvid mig här så jag ser vad ni skriver. Så ska jag försöka göra det bättre i vart fall. Det blir mycket norska sånger. Det är ju det jag har sjungit det mesta av livet. Så då tar jag det jag kan. Det är ju sånger som jag har sjungit, eller ja, vad heter det? Sånget i vart fall heter det på norska. Genom hela livet, eller största delen av livet. Som betyder någonting för mig och som jag har fått stor hjälp och välsignelse av. Jag har brukt det mycket när jag har rest runt och haft möter och kampanjer runt förbi. Eller enkelt möter och för den saks skull. Och sånger som har betytt någonting för många människor. Vi på vandring är till himlens underfulla land. Här är jag en främmed och det märkes gang på gang. Vägen som jag vandrar på är smal och porten trang. Men till evig liv hos Jesus för den mig fram. Jag vill icke hindras av de ting som världen ger. För jag är kun lycklig där som jag i Jesus blir.
Ingenting kan måles med och vara fyllt av han. Daglig vandre sammen med Guds son som var min skam. Snart så kommer dagen då vi löfte skall i sky. Jesu brud är redo till och bort från jorden fly. Kanske denne dagen närmare än många tror. Våk väl stund och be se det här Jesu eget ord. Arme jord, vår vill du hän vår bruden borte här. Lyse blir tatt fra dig natt och mörker råder här. Lyse spar, de hörer icke natt och mörker till. Nej, för Jesu brud en evig dag och brinner vid. Du som vandrar utan Gud och hopp i världen här, vet att Jesus döde och för dig han har dig kär. Du är kun på genomreise, till livet är så kort. Men det liv som Jesus ger dig vissnar aldrig bort. Du är kun på genomreise, livet är så kort. Men det liv som Jesus ger dig vissnar aldrig bort. Ja, jeg sa det var sånger som jeg har sjunget mye förut i hvert fall. Inte så mycket den senaste tiden, men sånger som har betydt mycket. Och det som är att jag har spelat igenom det så här på förhand då, lite grann för att se om jag kommer ihåg. Och jag inser att jag har mått lägga ned en del sånger i tonarten. Så det är väl så det blir efter hvert, att man blir, kommer inte riktigt så högt som det man gjorde för. Men vi försöker i hvert fall. Ja, jeg tror jeg får bruke denne her kapon, altså den er god å ha. Så titt mine tanker til Golgata går, vår hvile og trygghet i sjelen jeg får. Ibland når jeg tynges av sorg og besvær, jeg løper til korset, den plass er meg kjær. I skyggen av det kors, der vil jeg stå. Der er balsam for min sjel å få. Mange tusene står der, men det er plass for en å bære. Så kom til Golgata med hjertets begjær. Se smertens mann, bar min synd og min skam. I hjertet der høres en låsang til ham. For synden som tynget mig hver dag, hver sekund, bar han på korset, jeg jubler hver stund. I skyggen av det kors, der vil jeg stå. Der er balsam for min sjel å få. Mange tusene står der, men det er plass for en å bære. Så kom til Golgata med hjertets begjær. Min synd er nå skjult i hans vunder og sår. Innfor hans trone frimodig jeg står. Om verden omkring mig i uro forgår, på Golgata höjden så sikker jeg står. I skyggen av det kors, der vil jeg stå.
här är balsam för min själ och få. Många tusen står där, men det är plats till en och vär. Så kom till Golgata med hjärtats begär. Jag vet inte om du känner igen dessa sångerna kanske. Du får ju gärna vara med och sjunga där du sitter. Det får du göra som du vill. Det är i hvert fall full frihet, det är från min sida i hvert fall. Jag brukar säga det när jag är ute på möter och sånt och sjunger, att det är bara roligt när folk sjunger med. Så jag kan ju säga det nu också. Ser du korset som står där på höjden? Ser du mannen som hänger där på? Har du hört ett rop i smärta? Allt är fullbrakt, du frälse kan få. För din synd, för din skam, där han lider. Denne platsen på korset var din. Emot dödsrikets porter han skrider. För att föra till himlen dig in. Har du hört ett ropet i smärta? Och jag törster från Golgata höj. Denne törst var och ejer ditt hjärta. Du som går under synden nedböj. För din synd, för din skam, där han lider. Denne platsen på korset var din. Emot dödsrikes porter han skrider. För att föra till himlen dig in. Allt är redo. Se förhänget revnet. Ta på korset han ondade ut. Väg till tronen i himlen han banet. Nå din själ har full adgång till Gud. För din synd, för din skam där han lider. Denne platsen på korset var din. Emot dödsrikets porter han skrider. För att föra till himlen dig in. Det är ju det centrala och härliga som jag har fått lov att resa runt med sedan, ja, 1992, november 1992, så började jag resa runt och ha möter, och sen har jag fått vara med och vara stationerad som pastor i några församlingar och så. Det är det som är korset, är budskap och hoppets budskap för oss, som vi kan få lov till att sjunga om och som vi kan få lov till att ta med oss. Och det är därför vi håller på här i Bengtsfors Missionskyrka också, med gudstjänster och allt det vi gör för, ja, normala förhåll så gör vi kanske annorlunda än det vi gör nu i dessa coronatider. Men vi har ganska mycket digitala aktiviteter ändå. Och rätt före jag började den här sändningen så fick jag en fråga om vår vandringsgudstjänst uppe i Eljusspåren här i Bengtsfors. Flera som har varit ute och gått den igår och idag, och det är goda möjligheter för att gå den utöver i veckan också. Den blir i hvert fall stående uppe över nästa helg också, så har du möjlighet att gå ut och få ett möte med Gud ute i naturen och på vandring, vet du. Jag ska försöka en sång nu. Den är ju, jag trodde den var norsk menar jag, men jag fann den på svenska, och där står det faktiskt att det är en svensk författare på den. Och jag hade ingen författare på den från förr. Men det är lite liten text, så, och så kan det hända jag blandar med norsk då, men det får bli som det blir. Det gör jag alltid ändå.
Får jag låna din båt, säger Herren, för en mycket viktig sak. Jag behöver igen flera båtar i mitt stora fiskelag. Både båten och tiden och kraften, det du är och det du har, vill jag ta i tjänst i mitt fiskelag. Går du med på mitt förslag? Kanske tycker du båten är liten och ej duger någonting till. Kanske känner du dig lite livsniten, tycker jobben är för hårt. Det kan bli några hårda tag, säger Herren, men jag kan försäkra dig att jag själv går med dig varenda dag i mitt stora fiskelag. Kanske tvekar du ändå för kraven, eller tvivlar på dig själv. Kanske menar du tänka på saken när han frågar efter dig. Men det finns ingen rikare uppgift än att vara en av dem som på Herrens ord med sin båt tar plats i hans stora fiskelag. Ja, det är en fin sång, vet du, som bjuder oss in till att vara med i tjänst för Gud. Och jag tycker det är en stor välsignelse och en stor glädje att få lov till att vara med och tjäna i Guds rike på den måten som jag kan göra och som Gud har gett mig gåvor till. Och då behöver jag inte vara missmodig och jag behöver inte vara orolig för att jag inte sträcker till. För jag gör det som Gud har kallat mig till och det som Gud vill att jag skulle göra. Klart ska vi sträcka oss efter nya saker och nya ting. Men det är roligt att få tillbakemeldingar och att det når ut det vi håller på med. Fick en telefon idag om, med hälsningar från Schweiz faktiskt. Om att det satt någon där, svenskar i Schweiz, och de hade fått tuna in på Bengtsfors Missionskyrka sin YouTube-kanal och hemsida. Och lyssna på gudstjänstnivåer och kvällstankar som jag har haft där den senaste tiden. Och var så tacksam över det. Så ja, om ni sitter och följer med från Schweiz, så får jag skicka en särskild hälsning till er. Och de hade anbefalt det vidare till norrmän också, kan du tänka dig. Kanske det sitter norrmän och ser på detta här också. Och det gör det, säger jag. I hvert fall på... Så kan jag säga att det är någon som är med på live nu. Tänk, Jesus har sagt att hos mig vill han bo. Säll om jag har inte förtjänt. Mitt liv är eländig och liten min tro. Men det han har sagt har han menat. Jag synger och jublar, då äger jag allt, för frälsaren i mig vill bo. Han loven har uppfyllt och gällen betalt, jag kan bara tacka och tro. Jag är ej förnöjd med min tro och min bön. Eget är bara en skam, men jag är förnöjd med Guds enborne son. Ja, jag är förnöjd med Guds lam. Jag synger och jublar, nå äger jag all, för frälsaren i mig vill bo. Loven har uppfyllt och gällen betalt, jag kan bara tacka och tro. Vad gör det om hjärtat mig dömer ibland och Satan drar manglarna fram? När Jesus är med mig, Guds ord talar sant, ja, så får de anklaga han. Jag synger och jublar, nå äger
allt, för frälsaren i mig vill bo. Han loven har uppfyllt och gällen betalt, jag kan bara tacka och tro. Ja, jag får kanske säga lite om det som jag har skrivit i kommentarfältet till denna livesändningen också, eller kvälls, sommarkväll heter det. Jag har ju mina kvällssändningar haft nu i lång tid. Här på Facebook kör jag det live och så läggs det ut på Instagram. Det är ju inte denna här för den blir allt för lång så den får inte plats där. Men och så läggs den på hemsidan vår och på till bengtsforsmissionskyrka.se och på vår YouTube-kanal. Där kan du gå in och lyssna. Men jag skrev också lite om en sommargåva. För vi har satt igång en sommaraktion här i Bengtsfors missionsförsamling. Där vi önskar att invitera dig till att vara med och ge en sommargåva till Bengtsfors missionsförsamling och det arbete vi står i. Vi har kostnader till det arbete vi gör och kassören han tycker väldigt mycket om att jag snackar om att vi måste samla in pengar. Jag tycker inte jättemycket om det själv men jag inser att det är faktiskt en del av det att vara församling och driva det arbete som vi håller på med. Ska vi nå ut, ska vi nå nya människor med evangeliet, det som är vår kallelse, så är vi avhängiga av pengar också för att nå det målet. Inte för att vi ska ha stora överflod eller någonting sånt, men att vi har pengar som vi kan omsätta så det blir till främste själer i himlen. Det är vår bön, det är vår längtan och det är vår nöd. Och därför så gör vi det, inviterar jag dig med stort frimodighet också idag. Jag gjorde en liten sån affisch jag tänkte jag skulle ha bak mig här sån. Men jag insåg att alltså, du vill inte se någonting av vad som står på den. Då måste jag ha den långt fram på där. Så jag kastar bort den istället. Det funkar inte. Så därför så skrev jag information i kommentarfältet till denna sändningen. Och ser du det på YouTube så ser du det i kommentarfältet där. Och på hemsidan vill du också finna det i kommentarfältet. Så där finner du Swish-nummer som du kan ge hvis du är i Sverige. Där står det kontonummer också som du kan ha banköverföring eller du kan från Norge använda dig av Vips och vi är tacknämligen för de gåvorna som du är med och ger. Nu blev det sagt mycket om det, jag ska inte säga så mycket mer om det i löp av denna sändningen men vi fortsätter med några sånger till och nu är det en ganska gammal sång tror jag. Ja, i vart fall det måste vara en rätt så gammal sång. Jag har hört den och fant den gammal eller lång tid tillbaka. Ta Jesus med vår hän du längs, då blir du lys och glad i sin. Men vår din frälser ute stänges, där må du icke själv gå in. Ta Jesus med på dina vägar, så tör du världen bekänn. Och be han våke vid ditt leje, då dagens travle verkar än. Ta Jesus med när du är hemma, och livet går sin vante gang. Att han i dig sitt verk kan främme och tiden ej skall bli dig lang. Och synes du att dagens byrde blir tung och bär längre fram, ta Jesus med den gode hyrde, han bär dig och byrden hem. Ta Jesus med vår hän du farer, då skall du aldrig fare vill. Då vakter på dig ängleskarer och världen låker öjet till. Och heller dagen åra kommer din frälser själv i dödens sten får till en evig sommer och ta
jag dig en synder med. Och vi har verkligen något att se fram emot. När vi kan få se fram emot det målet och det som Jesus har gjort i ordning för oss hemma i himlen. Då får jag fram med min kapo igen. Det är sånna, jag har ju aldrig brukt det något särskilt för, men ja. Det är ett gott hjälpmedel. Mange år han gick i mörkret och ingen lys har sett. Ofte in till vägen har tigget och har bett. Det handlar om den blinde som Jesus gav sitt syn. Och mange kunde höra när han ropte ut i fri. Någon har rört vid mig, någon har rört vid mig. Jag var blind, men prise Gud, nu kan jag se. Jag var i mörkret då Jesus fann mig, men fra han rörte mig kan jag se. Han rörte vid en lamme så att han kunde gå. Hans liv blev helt förvandlat, vem kan Guds kraft förstå? Jag själv var ondlig, lamm och blind, till Jesus rörte mig. Av nåde kan också jag få ropa ut till dig. Någon har rört vid mig, någon har rört vid mig. Jag var blind, men prise Gud, nu kan jag se. Jag var i mörkret då Jesus fann mig, men fra han rörte mig kan jag se. Jag var i mörkret då Jesus fann mig, men fra han rörte mig kan jag se. Ha en beröring från himlen, det är något vi kan längta efter och något vi behöver, någon och var av oss. Och det är inte bara att vi längtar efter, men Jesus själv han längtar efter och ger dig och mig en beröring av från himlen. Först och främst för att hela vår sårade själ, så vi kan bli renade och bli helade i Jesu blod och bli ren och rättfärdig inför himlen. Det är någonting som Gud ger oss av bara nåd, oavsett hur vi har det, oavsett hur du känner det och ser på livet. Så vi önskar Jesus att ge dig ett liv i gåva, uförtjänt av bara nåd. Så många i tiden av mänskligheten har vaknat i mörkret i helvetes gruv, för de sa nej till Guds kärlige röst, föraktat en gåte som Jesus har löst. Allt jag behöver är mer av Jesus. Allt jag behöver är mer av Jesus. Ge mig, o Jesus, mer av dig, så jag står redo när du hämtar mig. Tänk att av nåde så får jag åvära, bland de som priser sin frälser så kär. Och när han kommer så får jag åvära, bland de som hist över floden skall gå. Så många har namn av
och värre än kristen, men onden och ilden har slocknat hos dem. När Jesus han kommer, de står där tillbaka, får lyse och skinna i lampen, min vän. Allt jag behöver är mer av Jesus. Allt jag behöver är mer av Jesus. Ge mig, o Jesus, mer av dig, så jag står redo när du hämtar mig. Bevar mig, o Jesus, från onden i tiden, den onden som fanger så många idag. Ge mig, o Jesus, nu mera av dig. Tal till mitt hjärta med kärlighetsröst. Och si, käre vän, hurdan lever du livet? Är över ditt liv kanske solen gått ner? Och vilken gru om du våknar där nere? Kom nu till Jesus och kom som du är. Allt jag behöver är mer av Jesus. Allt jag behöver är mer av Jesus. Ge mig, o Jesus, nu mer av dig, så jag står redo när du hämtar mig. Ja, vårt hopp det finner vi i Jesus och allt det han har gjort för oss. Och det ska vi få lov till att tro på, och det ska vi få lov till att vila i. Jag ser att jag hade en flaske med vatten bak här, och den var det ju väldigt gott att jag hade i närheten. Känner jag. Ska vi se, jag tänker att hålla på lite grann till. Jag har några fler sånger som jag tänkte jag ville dela med dig. Själen den tränger till vila. Vad kan väl bringa den ro? Skall jag då frykta och tvila? Nej, jag på Jesus vill tro. Det enaste hopp som jag äger, det har jag, o Jesus, i dig. Jag bringas till ro ved enkelt å tro at du døde på korset for meg. Ofte jeg vandret bedrøvet, skuffet, mismodig jeg var. Golgata håp jeg behøver, det som all ufred borttar. Det eneste hopp som jeg gjør, det har jeg, o Jesus, i deg. Jeg bringes til ro ved enkelt å tro at du døde på korset for meg. Fullkommen lykke jeg eier, fred i mitt hjerte nu bor. Troen på Golgata seier, bring det mig livslykke stor. Det eneste hopp som jeg eier, det har jeg, o Jesus, i dig. Jeg bringes til ro ved enkelt å tro at du døde på korset for meg.
sång som har blivit sjunga i Norge till i många väckelsestider runt omkring i bygd och by är den nästa sången. Jesus, la mig knila ner vid foten av ditt kors, där du får all min synd urskyldig led. Dräpt som en förbryter, mött av latter och förakt, till människa du ville ge din fred. All den straff jag skulle ha, i kärlighet ditt liv för mig du gav. Vid ditt offer byggde du en bro från Gud till mig. Jag tackar dig för denna frälsesväg. Jesus, la mig följa dina fotspår här på jord och spred lite fred och glädje på min väg. La mitt liv bli ledet av den ond som i mig bor, så jag kan vara vägvisare för dig. Fjärn min stolthet, vis mig andres nöd och minne mig om din kärlighet och död. La mig följa ditt exempel, lär du mig att be, och la mig stråla av din kärlighet. Jesus, la mig se din säger över syndens makt och vita att för mig du säger ta. La mitt inre fyllas av din kärlighet och kraft, så inte denne säger från mig ta. Livet mitt är rik när du är med, ända bedre blir min evighet. Då skall jag med dig få vär hos vår fader kär, som lys och kärlighetens fyllde är. Livet mitt är rik när du är med, och ända bedre blir min evighet. Jag med dig få vara hos vår fader kär, som lys och kärlighetens fyllde här. Ja, det är fina texter tycker jag. Många av dessa här sångerna alltså. Ja, jag hoppar över någon av dem jag har plockat fram här, för tio av den går den. Nu är jag snart toppa i 40 minuter och jag må börja och gå in för landning snart. Jag vet inte om imorgon, jag vet bara om idag. Jag och jag lånar ingen glädje från en huvudvis framtidsdag. Men jag vet att han som täller ändå värt ett hårde hår, han min sörge för i morgon, dag för dag och år för år. Jag vet inte om i morgon, kanske bäst för mig det här, men jag känner han som vet det. Det är han som har mig kär. För vart steg lite mer klarhet på min väg mot höjlys dag, där vår nåde sonen skinner, skapar sig av nederlag. Om jag ängstes på min vandring för all ufred, krig och död,
Han har sagt, vär ej bekymret, du är trygghet i min död. Jag vet inte om imorgon, kanske bäst för mig det här, men jag känner han som vet det, det är han som har mig kär. Vad kan morgondagen bringa som Jesus känner till? Skall jag spottas eller hyllas? Det må bli som Herren vill. Han har kallt mig, han har frälst mig, och han vet så väl mitt namn. Kanske våknar jag i morgon fri och glad i himlens hamn. Jag vet inte om i morgon, kanske bäst för mig det här, men jag känner han som vet det, det är han som har mig kär. Ja, det är gott vi inte vet så mycket om imorgon, men det är gott ändå att veta i trygghet och förvissning om att Jesus han är med. Och han är med oss i morgondagen, hur nå den måste bli. Vi vet ingenting, kanske vaknar vi upp hemma i himlen om vi inte vaknar här. Det är vår bön och vår längtan och det är vårt hopp. Nämligen när Jesus får flytta in i våra liv, vet du, så får vi äga det hoppet om att en dag så ska vi få se den härligheten som är där hemma. När mulm och mörke över jorden faller och alla folkeslag ska längst du säga, den dagen är då Jesus bruden kallar. Vad än som sker, jag vet han vaktar mig. Jerusalem, snart får jag se din härlighet, för evig med Guds kärlighet. När ingen sorg och sjukdom mer skall vara, jag längtar hem till mitt Jerusalem. Det är en bön, ett rop ifrån mitt hjärta. Tillgiv mig Gud och rens mig vit som snö, och låt din balsam lindra själens smärta. Tör tårer av, la mig ditt åsyn se. Jerusalem, snart får jag se din härlighet, för evig mättes av Guds kärlighet. Där ingen sorg och sjukdom mer skall vara, jag längtar hem till mitt Jerusalem. Någonting att se fram emot. Jag vet inte om hur mycket mer du orkar med av sånger nu. Ska vi se, jag har allt för många sånger här, ser jag. Jag får, jag tror jag tar två sånger till, så får vi avsluta med det. En sång som jag, också en gammal sång som jag tycker är jättefint. Det finns en plats där kilden springer fram, och på ett kors fra sårede Guds lam, där taler Gud och himlen öppen är, och store nåde hans synder har kär. Det dyre blod Jesus gav på Golgata utsletter skylden och synden
ljusblätt portal. Den löse kan få den kraften i sig ha. Det dyre blodet ger frälse underbar. Vad andra gör, jag kan det ej förstå. Som ej till Golgata behöver gå. Där allt fullkommen där, och du är fri. Nu flyt till kilden och renset blir där i. Det dyre blod Jesus skall på Golgata utslättet skylden och syndens plätt portar. Det löse kan få det kraften i sig har. Det dyre blodet ger frälse underbar. Och snart en dag han hämtar sina hjem till platsen vi har fått i himmelen. Då är vi jämmer ensen i hans blod. Och halleluja, Guds nåde den är stor. Det dyre blod Jesus gav på Golgata utslätter skylden och syndens plätt portar. Det löse kan få det kraften i sig har. Det dyre blodet ger frälse underbar. Det dyre blod Jesus gav på Golgata utslätter skylden och syndens plätt portar. Det löse kan få det kraften i sig har. Det dyre blodet ger frälse underbar. Det dyre blodet ger frälse underbar. Det är därför jag sitter här och sjunger dessa sångerna, för att jag önskar att du skulle få lov till att se det på nytt igen, eller för första gången, att det blodet som Jesus gav på Golgata, det var för din skull, för att du skulle få leva, att du skulle få ett hopp, att du skulle få en framtid om ett evigt liv, löfte om ett evigt liv hemma i himlen, oförtjänt av bara nåd. Och det är fantastiskt, jag gläder mig över det varenda dag, ja. Alltså det är så stort, och jag tycker det blir bara större och större för varenda dag som går. Och jag trivs här på denna jorden. Jag hoppas jag får många, många år till. Jag tycker jag har mycket mer jag vill vara med om att göra. Men jag längtar ändå fram till den dagen där jag får lov till att gå in i himlen. Där hemma och få lov till att möta Jesus, min frälsare och vår frälsare. Få se han ansikte till ansikte. Få se allt vad han har gjort för mig. Att det håller in i evigheten. Ja, jag ska inte predika så mycket ikväll. Så jag tror jag stannar till där. Och så sjunger jag en sång till slut. För jag ska ha någon avslutningsord då före jag går av. Och då tänker jag ska vara så frimodig att ta en sång jag har skrivit själv då, till slut. Så får vi se hur det går. När dag blir jag fylld av en underfull sang, en lovsang från mitt hjärta till Gud. Tänk jag som var tynget av lov och av bud, har du förtjänt nåbligt hans brud. Jag fattar det icke, jag kan ej förstå att himlen har blitt mig till dig. Och ordet har sagt att till dig får jag gå, och fullkommen nåde du ger.
ut i stormen du tröst till mig ger, och siger för trygg vår du går. Jag fattar det icke, jag kan ej förstå, att himlen har blitt mig till dig. Och ordet har sagt att till dig får jag gå, och fullkommen nåde du ger. Ja, så tack käre Jesus, du älsket mig så, att du ville lida och dö. Nå går jag frimodig till himmelens land, vill du följa med på vägen igen. Jag fattar det icke, jag kan ej förstå, att himlen har blitt mig till dig. Och ordet har sagt att till dig får jag gå, och fullkommen nåde du ger. Ja, jag fattar det icke, jag kan ej förstå, att himlen har blitt mig till dig. Och ordet har sagt att till dig får jag gå, och fullkommen nå du mig ger. Ja, med det så vill jag tacka för ikväll. Flott att se att det är någon som har hållit ut och varit med. Roligt det. Ja, jag vet inte vad jag har förväntningar när jag har disse livesändningarna. Och jag vet ju nog att det är säkert fler som kommer till att se detta här när vi senare lägger ut på både Facebook och YouTube och vår hemsida bengtsforsmissionskyrka.se. Där finner du massa information om ting som har varit, men också om ting som kommer till att ske. Och vi har en ganska så aktiv hemsida för tiden i disse coronatider, så välkommen till att följa med. Nu är det så att detta är min sista kväll innan semester. Imorgon så ska jag ett par timmar här på kontoret och bara överlämna stafettpinnen vidare till Britt-Marie som ska ha hand om öppen kyrka och det som händer här i kyrkan framöver till jag är tillbaka den 18 augusti tror jag det är. Tisdag 18 augusti. Så ska jag vara tillbaka. Jag har bara lyst att berätta en liten historia som hände mig och kanske mest min fru för, jag tror det är 4-5 år sedan. Ja, det måste nog vara 5 år sedan tror jag. Hon säger till mig då att kan inte du ta ledigt helt denna sommaren? Och du vet, lydig som jag är så gjorde jag det. Hon hade nog inte helt förväntat att jag skulle göra det. Men jag sa nej till alla förespörslor som jag fick den sommaren, och 4 veckor så skulle jag inte ha något möte, inte vara med och sjunga, inte vara med och predika, inte vara med och göra någonting i något möte på 4 veckor i någon kyrka eller någonting. Det gick bra tyckte min fru i 14 dagar. Och då hade vi den tredje uka på, så åkte vi var på semester, vi hade en sån kombicamp, och vi kom till Bodø i Norge, norr i Norge, och bodde på en campingplats där. Och då hade det gått 2,5 veckor och min fru Marie började bli lite bekymrad för mig. Så vi åkte in till Frälsningsarmén på torsdag i Bodø. Där var det matutdelning och vi tänkte vi får gå in och hälsa på dem när vi först är här. Det var det enda vi fant av ting som kunde ske. Man får lite abstinenser om man inte har varit i en kyrka på en stund, i hvert fall gör jag det. Så det är kanske en yrkesskada eller vad det är för någonting, vet jag inte. Men ja, så är det i hvert fall. Och vi kom dit och jag vet inte hur det blev, men i hvert fall så efter att ha varit där så blev det så att vi skulle ha möte där på söndag. Och då var det bara att finna fram gitarren och piano och spela och sjunga, alltså ja, inte samtidigt då, men jag bytte på lite. Och så blev det möte. Efter den sommaren så säger min fru till mig att jag ska aldrig fråga dig och begära av dig att du ska ha helt ledigt i 4 veckor igen. Så nu vet jag inte, den här sommaren har jag ingenting på kalendern, ingenting i programmet. Och det ska kanske vara så, men
Jag har ju min mikrofon, jag har min telefon så, och jag har min gitarr och jag har sånger. Och jag har någon som kan vara med mig och sjunga och spela också. Så det kan hända, det blir en sommarkväll eller kanske en semesterkväll eller vad vi ska kalla det utöver. Men jag ska lova dig, jag ska göra så gott jag kan och få vila ut och ta det lugnt. Första veckan nu så blir det nog väldigt mycket avslappning och bara ta det helt lugnt och med ro. Så få hämta igen ditt krafter och kanske få ditt mer överskott. Ja, jag känner mig välsignad över att få låta att vara med på allt det som vi gör här i kyrkan och utifrån Bengtsfors Missionskyrka. Jag trivs och jag känner, alltså det är härligt att få tillbakemeldingen och man vet att man har lyssnare som följare runt om i hela världen nästan, eller stor, ja, inte hela världen då, men i vart fall jag vet att i Afrika sitter det svenskar och lyssnar, Schweiz vet jag, i USA vet jag, och så är det många här i Sverige, i Bengtsfors självklart, heldigvis, annars så skulle jag varit bekymrad, jag hade varit bekymrad. Men också i Norge är det en god del som är med. Men ja, detta blir en lång berättelse om att nu har jag snart semester. Så, och jag är lite orolig för hur det blir. Men jag ska ta det lugnt. Tack till ni som har varit med här inne. Tack för kommentarer som har kommit. Jag ska snart trycka på gillar på dem. Och så vill jag önska dig bara allt gott och Guds välsignelse. Och jag vill be en bön till slut. Kära Jesus, jag bara tackar och prisar dig för var och en som sitter och följer med på denna sändningen, Jesus. Tackar dig för att evangeliet det når ut genom de sånger som jag har fått låta vara med och sjunga. För det är sånger som människor har skrivit för de har upplevt möte med dig, Jesus. Och då kan vi säga att det är gammaldags många av dem och sådana ting. Men det är lika fullt en frukt av ett möte med dig som har förändrat deras liv. Och det ska vi respektera och det ska vi ta till oss. Och det är därför de talar till oss. Och så sitter det kanske någon som har lyssnat ikväll som känner att jag behöver mer av Jesus. Jag behöver mer av Jesus i mitt liv. Jag behöver mer av hans kärlek, hans nåd, hans omsorg och hans godhet. Jag behöver mer av Jesus på alla fronter i mitt liv. Tack Jesus för att du är här och du möter oss och du tar emot var och en. Och så ber jag som jag alltid ber på mina kvällstankar om att du ska få sova gott i Jesu namn när den tid kommer. Och så må Gud välsigna dig och så ses vi igen då kanske. Det kan bli länge till men vem vet. Plötsligt så säger min fru till mig att nu får du inte lov till att ha ledigt länge. Nu får du ta en kvällssändning och så är jag på plats igen. Men det får vi se. Ingenting är planerat så det kommer när det kommer. Gud välsigne dig och ha det gott så ses vi igen. Hej då!